Haitham Alisami, 2-1 mot AIK. Hur var det ute? Nej, det var, vad ska jag säga, det vi säger i Norge, krig. Från första minut, mycket långa baller, massa dueller. Många långa inkast från dem som är svåra, de får mål på det och det är svårt att försvara sig mot, men tycker vi gör en kämpejobb. Svarar 1-1 med en gång när vi får 1-0 i säcken och så skårar vi 2-1 och så har vi varit bra defensivt hela säsongen och lyckas med att hålla igen efter vi klarar 2-1 och det räcker för 3 poäng och det där är det fortsatt liv om guldet. Ni fick kvitteringen jättesnabbt här, det tog 20-25 sekunder och sen i andra halvlek så tycker jag att ni är klart bättre än AIK. Ja, vi kommer ut med mer energi. Jag tycker vi ser bättre tränat ut än dem. Vi springer mer än dem och men de är bra. Alltså de är bra på sin måte att spela på. De fighter, de har starka fysiska spelare som är goda på det de är goda på, alltså styrka och vinna dueller, men vi står emot och gör en kämpejobb. Det var ljudkulissen där ute, det kändes som det kokade nästan. Nej, jag har ingen stämma igen av att skrika hela matchen och ja, det var svårt att kommunicera där ute, men jag tycker om det liksom. Det är så fotbollsmatcher ska vara, så det all ära till de som mötte upp idag.